Lite högt. Mitt i. Oj, vad bra. Ja, det där var bra. Det var väldigt säkert. 24,7. Går ju inte direkt för de andra att ta in någonting då. Jättebra, det är så man antas fint med den skotten. En andning och lugn utandning. Snyggt. Just nu har vi 5 stycken svenska tjejer bland de 15 första. Anna Öberg blir först av dem till skott. Men lite före henne Bressas och Röiseland. Det är jättefina förhållanden så det får inte bommas. En kanske man kan klara sig med någon gång här, men inga tvåor. Två blir det på Bressas där. Röiseland däremot skjuter fullt och Hanna Öberg bommar andra skottet. Och Bressas har jätteproblem här. Och Hanna Öberg bommar igen! Nej, nej, nej. Två bom på Hanna Öberg direkt. Inte bra. Tappar hon jättemycket på exempelvis Röiseland. Och nu kommer resten av svenskorna in. Brorsson är inne. Det är även Stina Nilsson, Elvira Öberg och Anna Magnusson. Ekof bommar. Vi kan också bomma tre. Det är ett dåligt skytte. Så har vi det med svenskorna. Brorsson är igång nu i alla fall. Elvira Öberg också. Och så blir det bom på Elvira och bom på Stina Nilsson. Så hon har brorsan skjuta fullt. Nej, det gör hon inte. Hon bommar sista. Anna Magnusson då? Ja, Anna är den som skjuter fullt. Stina Nilsson och Elvira Öberg och Mona Brorsson får en straffrunda var. Generellt inget bra svenskt inledande. Nej, det var ganska svagt. Lin Persson är igång nu också. Lin kan ju självklart avancera mycket här om hon skjuter fullt. Fyra. Anna Magnusson ut som sjua. Och fem. Lin Persson skjuter 5 träff. Då kommer hon avancera mycket. Vilka avstånd där ute i Hanna Sol. Det är nästan minuten. Hon toppar både totalen och jaktstartskuppen. Alin Bekar var på väg att lägga sig också. Sen kommer då hela gänget med alla svenskorna. Snyggt över Röiseland. Ja, 32 sen. Vi tappar lite då. Nu är över minuten efter nu. Ska man hänga med nu då är det något som gäller. Nu har vi 6 stycken svenskor inne att skjuta. Och det krävs nolla nu för att vara med i kampen om pallplatserna idag. Och tyvärr börjar han över med en bom igen. Elvira har 2 träff och Magnusson också. Anna Öberg skjuter ju fort, det blir en straffrunda på Anna Öberg. Elvira ska du skjuta fullt, Anna Magnusson har en straffrunda. Mona Brorsson har bommat 1, 2 dessvärre för Mona. Stina Nilsson bommar sitt första och Lin Persson bommar också. Nej, det är lite för svagt skjut för svenska tjejerna just nu. Ja, 2 bom på Lin Persson. 2 bom på Lin Persson. Jag vill bara försöka fokusera och få ner prickarna. Bra i de här lägena ofta, Martin och Röiseland. Offensiv träff, där är Sola klar med sina straffrundor, men så blir det en bom på Röiseland. Då tar hon inte in så mycket ändå. Här kommer Alin Bekala och sen Herman och Elvira Öberg. Röiseland 21 på 22. Det var det du sa ju. Ja, men en nolla, då hade inte varit så mycket efter. Här kommer Denise Hellman och Hanna Öberg som gjort ett jättefint varv åkmässigt. Snabbast av alla. Ja, men Hanna kom också. Där ser du Hanna. Men det är Elvira som ska börja skjuta. Sätt dem här nu, Elvira Öberg. Ja, ni vet att det är något. Hellman bommar. Elvira. 4 träff på Elvira. Kom igen, sätt den femte också. Ja! Ja, sådär! Nu har vi Svensk som är där uppe, men Hanna Öberg bommar 2. Aj, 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 Hanna Öberg. Stina Nilsson inne nu också, precis som Anna Magnusson, att skjuta. Stina Nilsson just nu på ett personbästa i världscupsammanhang. Hon är inne på 14:e plats, har ju varit 16:e som bäst. Magnusson börjar med bom. Stina börjar med 3, 2 bom på Magnusson. Stina. Ja då, 3 träff på Stina. Magnusson får 2 straffrundor. Stina skjuter. Ja! 5 träff! Sådär då! Hon kan ju, Björn! Ja, du, hon är andra svenska ut.
Hon kommer vara det. Är hon till och med ut som topp 10? Det är hon, va? Davido var ute som 7. Sen Eko på rest, va? Men sen borde det vara Stina Nilsson. Jajamän, ut som 10. Bra. Elvira. Och vet vi hennes procent och vet vi hennes historik, så kommer det bli 5. Väldigt tuffa skott. Klarar de pressen? Hanna Sola. Förbereder sig snabbt. Först är en boom. Ajaj. Om ni inte råd med mer, gå fort till andra skottet. Och tredje, sätter de 2. Sätter fjärde också, sätter de detta också, så är det för seger. Ja, det gör hon! Det gör hon! Hon klarar det, det blir 3 boom. Riktigt stark, den går på 25, så där kommer de aldrig fatt. Hon hinner ut innan. Snyggt att göra det också när hon ändå bommar första. Ja, för det är ett svårt läge. Det är det. Helt rätt ord. Röiseland, Alin Bekava och Elvira Öberg kommer in. Det krävs det nog att någon av de här bommar för att Elvira ska ha chansen på fallen. Och det krävs framförallt att Elvira Öberg skjuter bra själv. Röiseland börjar med 3. Där kommer en bomb på Alin Bekava. Röiseland ska klara sig. Det gör hon. 5 träff på Röiseland. Och Alin Bekava stannar på 1. Ja, Elvira, nu måste du nog skjuta 5 träff. 2. 3 sitter. 4 sitter. Kom igen nu, Elvira Öberg. Va? Det där är riktigt bra gjort av Elvira Öberg, som haft sådana problem. Inte minst i det stående skyttet. Och så kommer hon inte ihåg skyltsen. Och jagar en pallplats och klarar att sätta alla 5. Och nu kommer hon gå ut som 3. Hon gör det med ganska stor marginal ner till Alin Bekava. Stina Nilsson då, för ditt livs bästa skidskyttelopp. Börja med boom. Men det är 3 boom på den. Eko. Rest tog man bomma 2. Stina. Bra. Kom igen, sätt den här också. Nej. Det kan vara kostsam. Då kommer det dala en del. Hanna Öberg då. Kan du revanschera dig efter svagt skytte så här långt? 4 träff. Ja då, titta, båda Öberg-systrarna gör det 100% på vallen i sista. Beskon bommar också 3. Det är många som har problem här. På topp 10 är det hon. Topp 10 kan det bli. Du tänker att hon ska kunna hota då upp till Bilosjuk. Tidigare till Drusna. Det blir 0 även i sista skjutet för Lin Persson. Så de svenskorna som hade hackat ner en del avancerar mycket här nu. Anna Magnusson tog 12 placeringar, Lin Persson 13 placeringar. Och titta här! Det är inte helt avgjort, Björn. Det är inte helt avgjort. Det är inte det. För det var 11, det är inte nu. Vi såg också att Elvira Öberg verkar gå som fantomen här på slutrundan. För det finns en backe till att jobba med. De ska åka 2,5. Ja. Den är tuffare. Längre backe. Och just nu 5 svenska tjejer bland de 16 bästa. Det så har ju fått åka själv hela tävlingen. Men det ska vi säga att det har Röjstam också fått gjort. Han har inte fått mycket hjälp. Fick det lite dagar. Titta. Det är bara 5. Martin Olsberg och Röjseland är på väg i kapp. Och Elvira är inte så här jätteflott efter henne. Det var hon efter 27 efter ut. Hon har tagit in jättemycket över Röberg. Hon har tagit in 6 sekunder. Här gäller det att få tryck över. Och kom hugga några gånger till. Kommer Anna Sola att klara av det här? Eller kommer Martin Olsberg och Röjseland, som har fått upp konet på henne, att ta i kapp? Det är ju bara tunnlarna och sen är ju in på upploppet kvar nu. Nej, det är backen. Jag är för tidig. Jag blir ivrig där. Elvira Öberg går mot en pallplacering. Det är 25 sekunder ner till Alin Bekava. Men här är kampen om segern, där Martin Olsberg Röiseland tar för varje stavtag. Hon är på väg i kapp. Hon är det. Hon är snart i kapp. Vid mellantiden kommer hon vara i rygg. Frågan är vad hon gör då. Nu är hon i kapp, Martin Olsberg Röiseland. Nu är det bara utförenas och upploppet. Men nu har hon ju psykiska övertaget här. Jag vet att Hanna Öberg vann. Hon tar mycket bättre fart, ser du det? Ja, Hanna Sola tar ju knappt någon alls. Nej. Hopp. Kommer hon bara förbi så
har hon ju en annan fart här nu. Och det där gjorde ju Ann Pfeiffer förra året mot Martin Ponsiluoma, minns du det? Precis där kom han in i spåret. Och då kommer hon att vara först in på upploppet. Jag tror inte att hon svarar. Vi trodde att Hanna Sola hade avgjort det när det räckte med en bom. Men Marta Osberg-Röjseland på slutvarvet har tagit sig i kapp och nu också förbi. Och det är inget snack om saken. På upploppet så är det Marta Osberg-Röjseland på pigga ben som vinner det här. Hon vinner för andra helgen i rad en jaktstart. Och vilket slutvarv. Ja, det där var överraskande men imponerande. Och där bakom, inte långt efter att ha skjutit en bom i första liggande men sen tre raka nollor, så blir det säsongens andra pallplats för den här tjejen, hon som åker snabbast av alla, Elvira Öberg. Vackert! I mål där, och säsongens tionde pallplats för det svenska laget, det är helt otroligt. Det är första gången hon får till skyttet ordentligt egentligen i år, Elvira. Det var 19 träffar 20 och dubbel nolla i stå. Mycket bra. Och hon kan få med sig syster Hanna, precis som i jaktstarten för ett år sedan här till blomsterceremonin. För Hanna är fortfarande femma. Det är David Dova som hotar bakom. Och Stina Nilsson är uppe på tionde plats, Björn. Du ser. Stina Nilsson har tagit tre placeringar. Stina Nilsson gör sitt livs skidskyttelopp. Men här har vi först Hanna Öberg. Som inte är hotad av David Dova. Och precis som i fjol blir det två stycken svenska Öbergs systrar på prisceremonin. Det är de sex bästa som kommer hit. Hanna Öberg är femma efter en upp och ner tävling. Sista nollan i stående skyttet var väldigt viktig för henne. Och det blir en liten high five med Elvira. Och titta här på upploppet nu. För första gången i karriären topp 10 i världscupen, Stina Nilsson. Mycket bra. Steg för steg närmar hon de bästa. Och ganska bra svenska placeringar även där bakom. Vi ska ha Svensson som kommer in här. Ekhoff har gått förbi dem. Men här har vi både Anna Magnusson och Linn Persson. Och det är väl Linn som är först av dem i spåret nu. Det blir en 17:e och en 18:e plats. Nej, 18:e och 19:e till och med. Men fem svenska tjejer topp 20. Och framförallt Elvira Öberg på pall. Ja. Och lite.